Ja, ich sonst? Ja, ja, und George Wood. Hallo, Folge 2022, und willkommen in Vlog till ja, liten Vlog. Och så plus inte sån alltså men plus en unboxing till ja, det går väldigt härligt igen till 800k. Ja, här är nej fan, inte 800k. Nej, inte 800k, men alltså menar jag till 800 subs. Men och så blir unboxing för 800 special. Yes, här är min kompis som ja, den så han ville inte vara med på video, men alltså han är med mig, men han ska inte vill ju inte att bli filmad. Så det blir säkert bra. Och så ja, och så ska det vara så att han ska bli sån kameraman, så han tränger inte att bli serie som fjäsa hans. Ikke sant? Ja. Ja, och så det blir, så det blir dritgøy. Så, och så tänker jag sätta på. Da, ja, da også er tilbake, ja. Ja, nei. Og stok det, så og stenger, så det blir dritbra. Så det... Ja. God dag, ja. Han hørte ikke deg. Han har borten. Nei, kom. Nei, hva er det han sier? Jo. Det er fint vær, ja. Jeg var ferdig med turen, så filmen av det blir sikkert som kom sikkert, så bare trykke der og se vlogg til vlogg til Nord-Norge, eller tur til Nord-Norge, så det blir dritbra. Så det blir ja. Akkurat når jeg var på jobb, ikke sant? Og så kom det sånne spesielle pakker, men hva slags pakke da skal jeg si etterpå. Eller noe senere, så... Altså, jeg kom hjem da og kom til dine pakker rett på rommet mitt, så det blir bare bra. Så det var bra. Så det var bra! Ikke sant? Så det... Så det er alt for bra. Det er bra, GOG er bra, eller noe sånt. Ja, nei, da snakkes etterpå. Ja, nå er det blitt sånn unboxing, så det ser dere hva jeg fikk. Sånn pakke, jeg skal ikke vise hva som var i din pakke, sånn hva din har kommet fra. Dere skal bare gjette og hvor jeg bor og sånt. Ikke sant, min kameramann? Ja, han orker ikke å brede, så det er bra. Ja, da altså det åpnet dine. Det ser ut som at det har åpnet for å sjekke sikkerhet, men det er sikkert bra. Nei, det er ikke bra limtas, men det er gjort ISO. Så det er... Ja, dere vet, en trikk for 800... 800. Så det, jeg kan vise deg sånn. Noe sånn. 800 subscribers. Ja, det er for positivt. Ja, men det blir ikke noen. Takk for disse folk som ville ta i meg rabatt. På denne, blir det sånn... Å helvete. Jeg så en kjæring,
Jag blev lite rädd att jag skulle kunna provocera lite och ropa att jag ska inte filma. Men det som jag sa är att tack för dessa folk som gav mig 800 k. Nej, jag ska rabatt på det. Till dessa folk blir det säkert tyvärr jag. Där blir jag inne i beskrivelse om kontakta och subscribera kanalen där. Så jag en gång till tack för det. Nej, då ser jag tillbaka ja, efter unboxing. Så det är dritbra, så att bara kan ska gosa sig och gå en liten tur. Joggetur eller något sånt, eller inte sån joggetur. Joggetur, sagt gud sig. Och så här är så som ska det bli sån hästepulling. Vi ser klara och ja. Så yes. Det är bra. Så jag snackas efterpå. Ja, alltså det är tillbaka så jag måste få det var med de jävla driga folk. Är det inte sånt driga folk? Vad ska du säga? Ja. Så jag kan ju sånt att det sola skiner, hon kan grina, men ingen kan grina akkurat nu, men kom till sola skiner, så det är bra. Så det är nice. Så käkt att vara där. Halt med den, ja. Med. Åh, med fisking där. Halt dit. Så hoppas det är någon som fick någon fisk. Ikke sant? Tantan. Ja. Så det blir väldigt bra. Väldigt bra. Så det blir sån god dag med en sol. Ja. Så kan jag någon jakta på lax eller något sånt. Är det? Lax och lyser. Jag tror det är lax här. Jag är inte säker på. Nej, då har jag snackat sig på. Ja, och så måste jag bara såg bara oss på den naturen som heter Elvastegen. En to fiskare som sikkert kan ikke noe norsk. Så større ikke å si noe på engelsk. Ja, nei, ja. Det ser ut som at det ikke er noe å gjøre på noe mer som en... Eller, vent litt. Så hva slags fjell er fine. Fine fjellet, ja, fine fjellet! Fine fjellet, ja, fine fjellet! Fine fjellet, ja, fine! Fine fjellet, ja! Fine fjellet, ja! Ja, nei... Kjæringa! Ja, du vet ikke! Nei, da oss... Jeg tror det blir fint vlogg med unboxing, så bare kommentere, subscribere, trykk like rett på pølsa mine. Trykk like på pølsa mine, nei da, kjører jeg. Trykk like på under filmen, ja. Så kommentere. Där om dere vil ha 1000 abonnementer. Sånn 1000 spesial, 2000 spesial. Så bare skal jeg se på. Så jeg er ferdig. Adios.